Regina, kom nu, har vi börjat filma? Alltså, kolla, den fuckade ur när jag skulle byta till det här sist. Men det där är Hallå. ju jättesegt. My name is Isa. Hallå? Du måste sitta i rätt position. Hallå? Hallå? Kan han skratta eller? Kan han inte det? Du måste sitta med munnen. Blunda nu. Vänta, så här. Okej. Nu jävlar, kör vi. Sol. Vad är min kamera? I wanna be in... Här, jag måste sätta i micken. Vart är Mer. Ja. Vänta, du måste ihop. Vad var det? Jag säger det! Vad är allting för något? Jag vet inte. Jag måste liksom... Jag skojar. Vad ser du av hemska bilder på mig?